I det här videoklippet diskuterar jag synkron distansundervisning, som innebär att lärare och elev möts vid samma tidpunkt för undervisningen. Jag inleder med en sammanfattning av några centrala teman som analysen visat på. Synkron distansundervisning innebär en snabb kommunikation mellan lärare och kursdeltagare och också kursdeltagare emellan. Det här förutsätter att de digitala plattformarna klarar av en synkron distansundervisning som oftast innebär videokonferenser eller videosamtal och chattar. Gruppundervisningen underlättas av den här typen av synkron distansundervisning, speciellt om det finns möjlighet att dela in kursdeltagare i mindre grupper. Programmet visar också att samarbete mellan elever verkar stärkas när man kan mötas vid samma tidpunkt. Webbinarier och lektioner kan förstås spelas in och delas. Och som jag ser det så innebär synkron distansundervisning att lärarrollen stärks och att det är läraren som i högre grad bestämmer när innehållet studeras. Och det här kan vara viktigt för att hjälpa studerande strukturera innehållet men också kursen som helhet. För Digilis synkrona distanslärare så var det väldigt viktigt att etablera sociala relationer med sina elever. Och det här har lärarna gjort på lite olika sätt. Bland annat så har lärarna betonat hur viktigt det är att veta vem som sitter där vid den andra skärmen. De har använt elevernas namn varje lektion. De har också följt upp frånvarande elever och på så sätt visat omsorg om dem och pekat på att de är viktiga och de är en del av gruppen, även om de är frånvarande. Lärarna påtalar att en snabb asynkron kommunikation, till exempel e-post eller chatt, så kan vara speciellt viktig när kurser börjar. Lärarna har också utvecklat olika övningar där kursdeltagare har berättat mer om sig själva, bland annat genom texter men också bilder. Andra lärare har valt att låta deltagarna berätta om sina intressen för kursen eller kunskap om ämnet. Och det här är sedan sådant som lärarna har kunnat följa upp under kursen. För många lärare blev det en aha-upplevelse att läraren faktiskt behöver vara den aktiva parten vid kommunikationen med distanselever. Och det här gäller också om det är vuxenstuderande. Lärarna i Digili arbetar på lite olika sätt. Ett vanligt upplägg är flipped classroom, eller det omvända klassrummet, där lärarna bör dela material på förhand och sedan får eleverna studera materialet på egen hand innan de synkrona distanslektionerna. Vid lektionerna använder man tiden för till exempel olika uppgifter. Det kan handla om diskussioner i stor grupp eller i mindre grupp. Vissa lärare vill gärna repetera innehållet genom att använda sig av digitala verktyg. Men andra lärare fokuserar på frågor om innehåll och kursen genom att använda interaktiva tavlor eller chattfunktionen om en sån finns. Lärarna påtalar ofta vikten av att läraren kan handleda löpande och ibland gör man det här vid de här synkrona lektionerna, men man kan också göra det asynkront. Flera lärare menar att formativ bedömning är att föredra på distans eftersom man dels kan upprätthålla relationer på det sättet, men man kan också följa med elevens kunskapsutveckling. Och vissa lärare menar också att det här är ett sätt att säkra en rättssäker bedömning. Lärarna jobbar också med synkrona föreläsningar, vilket betyder att de föreläser i realtid, men sedan får eleverna uppgifter som
görs ibland under lektioner eller så efter lektionerna. Även här så arbetar lärarna med olika digitala verktyg beroende på vad syftet är med undervisningen. Många lärare förlitar sig på interaktiva dokument, till exempel Google och OneDrives dokument, där de kan ge kommentarer och respons, vilket är ett led i den här handledningen och den här kanske mer formativa handledningen. Förhör som kan vara självrättande eller som läraren rättar är vanliga, och generellt så säger lärarna att varierande examinationsformer eller bedömningar är viktiga för att ge en rättvis bild av elevernas kunskaper.